肯定不一样，我觉得。把酒让你他不让喝那个。不知道还是说的高端。跳。这等等到了。Det där har vi tränat på ett tag. Vi tränar sannolikt som en gång. Du går in där borta. Nej, du kan gå in där. Det är alla måsar. Ja, även om vi inte är min där. Det är lika mycket skol då. Då håller jag på bakom se. Det är jag. Bakom stolen. Ja, det är så att det är Ja, vi fick det. Agat! Det gick ju. De gick ju lite åt det. Den här månaden är nervös. Ja, det är alltid. Jag har ingen tävling. Även om jag gjorde det. Och sen med knä. Det är bra. Jag har en fotled. Så jag har varit okej provet på högt, artros och romantiskt. Ja, jag har ju knä också en spekel. Ja, men åldern. Ja, du skulle säga så för.